Det blå. Att säger ja, att jag blå. Just det, blå. Får jag ta lila? Känner du blå? Ja. Ingen aning vem hon är. Vet du vilka männen är då? Vilka män? Nu ska vi se. Män. Många män. Du har alltså, män. Alltså, man har ju träffat på många på sina resor, men... Jag till och med betalat och grejer nu. Okej, berätta nu. Vilka är männen? Vem är du? Kom. Alltså, inte för att vara sån, men... Inte för att vara sån, men min berättelse känns väldigt verklig. Ja, det är det jag menar. Det är som att jag faktiskt fysiskt satt i en bur på grund av kanter. Och men vadå, är det inte så liksom med så här authors liksom, att de måste leva sig in i det de skriver om liksom, för att det ska... Men jag börjar... Fast nu är det tvärtom att sagorna börjar leva. Jag börjar faktiskt tro på kraften, för vad Fabian har sagt har han bara suckat och blivit lite arg och irriterad. Så jag tror faktiskt att han pratar. Jag vet inte, jag har inte känt honom sen innan. Det verkar inte någon annan gjort heller. Men, men vad har du mer skrivit om? Vi kan väl se ifall det är någonting mer som kommer komma till verklighet. Vad har du mer skrivit om? Alltså, jag vet inte exakt vad som hände med er. Jag vet bara att Canterspring skulle hota staden med att spränga upp den. Men jag fick inte se det hända för att jag blev inlåst av Canterspring i en bur. Som de visserligen glömde låsa buren. Så jag kunde lätt bara öppna den. Men... Så jag har ingen aning vad som har hänt här efter sen. Alltså okej, okay. om vi kollar på kartan här snabbis. Och ändrar inte nu, för det var ju så här det ser ut innan. Oj. Men, nej. Nu ändrade vi. Vem gjorde det? Vi är inte i källan. Vita marknaden. Här ut. Inte i källan. Här. Var nere i källan. Mhm. Jaha. Här ut, ungefär där vi var vattnet här på kanten var ju där vi hade dammen, fast lite mer uppåt tror jag. Ja, på sätt. Oj, förlåt. Där du står den. Oj, där för helvete. Där ja. Oj, för fan. Välkommen. Ja, och grejen är att de sa att vi ska... Hallå? Hallå? Vad är rätt håll? Där ja. Men den, what? Nu? Ja, och grejen är att de sa ju att vi måste stoppa igen dammen så att inte piraterna kan ta den snabba vägen. Måste gå runt och Badanka kom ju härifrån. Här jag hoppas. Vilket är vägen runt. Mm-hmm. Jag måste... Har du sett Hasse Hansson? Ja, just det. Toa, hallå. Titta på Hasse Hansson. Han bor där i hörnet. Det såg ut så. Hej, Badanka. Vadå? Hej. Du kan följa med mig här, Badanka. Min kart. Det exploderas. Oj, whoops. Vi måste tyvärr kolla på det. Oj, oj, oj. Oh, wait. Det var Hans... Hasse Hansson gick en dålig väg till möte, så jag är ledsen. Jag gillar inte saloner, det är så krångligt här, man kan inte hitta er. Okay. De låter hey, som sådana där fiskdjur som lever i havet. No. Fiskdjur? Ja. Är det fiskdjur? Jag vet inte vad du menar med äkta. De som precis har... Hörni? Vadå? Va? Va? Där är de ju! Kolla! Det är kraften! Oh my god! Det är kraften! Va? Oh shit! Det är det viktiga! Äntligen! Oh my god! Jag har sökt så länge! Det här har tagit oss år! Oh my god! Du är äntligen här. Men det är faktiskt jag som kan sjunga här. Har ni inte fel tror jag på det? Va? Du är inte kraften. Vi vill ha kraften nu. Vi vill ha kraften. Nu får kraften sjunga lite. Kom igen kraften. Kom igen kraften. Nej hubbe. Det var inte det jag förväntade mig. Va? Vi, va?
vad hände? Här, allt jag äger. Vi kan få mat också, ta min mat. Det var min bästa vän, alltså jag har känt han länge, men, vet att det... Vem är du? Du är inte med i någon av våra dagböcker. Nej. Men, vilka är ni? Vi har... Du vet vilka vi är. Alltså hallå, ser du inte våra tröjor? Hallå. Okej, okay, vad... Vad har jag sett det någonstans? Va? Han minns inte oss. Du kan inte se på baksidan av våra tröjor då? Kraften. Vad står det? Vad var det jag sa? Jag är inte sus. Men kraften. Allting med den här situationen är sus. Ja. Vet du ju vi. Det är ju vi, för jag har ju... Vänta. Vi har hejat på dig flera gånger. Vi har ätit din soppa, kraften. Ja, vi har ätit din soppa. Va? Min soppa? Vänta, vänta. Ni är säkra på att jag tröjor inte är liksom för Kanto? Vi har en annan som börjar på K. Jag har Kanto. Vem är det? Nej, men alltså, hallå. Vänta, vänta. Kan det vara så att ni kommer från en hamnstad som heter Silon? Ja, eller alltså, stad och stad. Det var ju mest ditt hus som var enormt, som folk hade valt att bo lite utanför. Men ja, precis. Ja, man skulle kunna kalla stad, skulle man väl kunna kalla det. Ja, men alltså, man ser ju ditt hus från månen. Alltså, stad, nej. Ja, gud, ja. Skulle mena, det är snyggast jag har sett. Ett land. Jag fattar inget i heller. Sånt. Ja, men nu är det hatten, kraften, egentligen. Hatten? Ja men efter det bokstaven. Jaha. Men jag bara, det finns ingen stad då som ni kanske känner igen den här personen och den här personen? Ja, Pang-Pang-staden. Ja. Pang-Pang-staden. Men ni sa ju precis att ni inte känner igen mig och att jag var nobody. Ja men alltså, vi skriver inte om folk som inte är Kraftan liksom. Nej. Mm. Kraftan är ju vår liksom största idol liksom. Så att Varför är ni den största idol? Händer också. Fan, han är awesome. Ja, men jag är fan med awesome, men ingen fanclub för det. Jo, jag är med i din fanclub. Ja. Oj. Ska du berätta vad första gången vi träffade Kraftan? Ja, Hornet. Du får ta den här gången. Okej, ja. Så en dag. Jag tänker så här. Sitter i lägenhet. Kollar ut, blickar ut. Och så ser vi en Kraftan. Som står där utanför och dödar en armé zombies. Helt ensam. Minst 100 stycken. Minst 100 stycken. Alltså det är ett slag. Med ett slag. Helt odödlig. Ja. Var snäll. Jag var bara nyfiken, förlåt. Verkligen. Varelse definierade du honom precis. Herregud. Så du bygger och döda zombies. Ja, alltså vi har ju sett dem på alla hans äventyr. Alltså grejen är att alltså, på avstånd. Den sån händelse kan ha hänt, men jag kommer inte ihåg att det var så många. Ja, och innan han kom hit så såg vi honom döda 10 banditer helt själv. Jajamän. Helt själv. Tvingade alla att fly. De grät efter sina mammor. Banditer. De bara sprang. Hela bunten. Jag kommer inte riktigt ihåg. Kraftan som skrämmer upp solen på morgonen och sen skrämmer ner den på natten. Det är enda anledningen vi har dagar. Mm. Kraftan är det, de säger sant. Alltså, jag kommer inte ihåg att det var så många banditer. Vad fan? Han försökte ju vara ödmjuk inför sina vänner. Ja, okej. Så har du hållit i skrivet? Alltså, inte för att vara såna, men vi satte faktiskt Kraftan i fängelse det första vi gjorde när han kom hit. Så, så det kanske har varit vårat fel. Kan vi också vara sitta i den fängelsecellen? Alltså det fängelset har ju boomat igen, men jag antar att Kraftan bor där. Vi sätter dem i fängelse. Fängelse och sen kan jag äta middag. Det finns ett bra fängelse här borta. Finns det. Har du suttit i det fängelset? Ja, det har du. Så nu går vi. Ja, vi låter in dem så vi kan. Jag behöver tänka. Det här är största som har hänt i mitt liv. Oh my god. Vilka är de här?
I alla fall, här han bodde här, de var rånad av ett par banditer. Vi vet inte riktigt vad det är för tillfället. Alltså, du måste alltså väl sett dem innan? Fall, eller? Har vi... Alltså, det är typ en klocka som ringer lite, men de var inte riktigt så här på den tiden. Okej. Okay. Ja, men det är lugnt. Vi kan gå tillsammans. Jag kan vara din bodyguard. Okej, just det, du är chef, ja. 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 Men, innan vi gör någonting. Ursäkt till Balanka. Alltså, inte för att vara det. Vi har varit med om jävligt konstiga saker i den här staden. Du kändis. Men det här tar nog kakan. Ja, varför kommer det? Jag vill underhålla den här fans lite grann där borta. De sitter i fängelse just nu. Nej, men vi måste... Först måste vi prata med Kaftan och reda ut vad fasen är som händer. Kaftan, du ska skriva autograf till mig först. Okej? Till min älskade vän. Nej, skriv en autograf till mig först. Till min älskade män. Jag skriver också autografer. Jag är känd för låten Riding in the Back med Usher. Så där har du... Usher. Du måste signera den också. Jag har producerat countrylåten. Vänta, jag kanske borde skriva Lind också. Vi kan hålla käften. Ja, jag känner. Vänta, vad ska jag signera den med? Ja, men den låten du skrev till mig. Det är autograf. Ja, Sweet Silver har också skrivit. Men vänta, jag är så förvirrad. Jag skriver också autografer här borta. Ja, jag fick din autograf, den kan jag ställa dit. Skrivit Running in the Back med Usher. Har du en bok? Nej, det får mina fans de här. Okej. Kraftan, du har så mycket att förklara här nu. Vilka är de här? Varför älskar de dig? Och varför är de här? Och varför har de sådana tröjor på sig? Är det din egna kollektion av tröjor? De har ju och samma var tröjor. Och var är Balanka just nu? Ja, var är Balanka? De var där borta. Med ris. Ris med Balanka. Alltså, vad fan är Kentucky Fried Chicken? Det är min sorts fråga. Kraftan fanclub. Jaha, jag tror det. Jag trodde det var Kraftan Fried Chicken. Ja. Det är samma sak. Alltså, de är fried. Smakar det så gott? Okej, ut med språket. Vad är det som händer? 3, 2, 1. Jag vet knappt ens själv, men jag känner typ igen dem sen länge tillbaka i tiden, men de var inte alls så här galna riktigt då. Alltså, typ några som du bara stötte på. Alltså, de såg mig en dag döda typ, vad var det, en zombie eller någonting. Och då så började de heja på mig. Inte på den här nivån. Men de liksom bara, hej, heja. Men... Jaha. Mm. Du ska inte nämna någonting om den här flertalet städer som du tydligen fick. Ja, just det. Alltså, jag kommer ihåg en som jag föddes i. En som jag typ jobbade i. En som jag byggde med en annan grupp. En stad som jag har bott med de flesta av er här. Och sen den här. Uh-huh. Oj, det menar den här staden? Väldigt många städer. Och den här staden? Ja, de två städerna får du slå ihop till en. Jag har bara bott med den här gruppen. Jag vill ju bo kvar i den gamla byn innan det här, men... Så... Jag är förvirrad. Hej. Hej. Välkommen till staden. Jag vill be om ursäkt för att vi hade suspekta tankar kring din... Nej, vi har inte haft några suspekta. Nej. Men det vet ju hon om. Hon fan etappar oss när vi kollar på kartan och allting för fan. Nej, men det var inte suspekta tankar. Det var ett rollspel. Ja, vi spelade ju kossor och drakar. Nej. Ja. De kolla spelade. Jag erkänner mitt misstag. Det var därför vi har en karta inne. Då blev du utsläppad nu. Okej, spring. De har fått en begränsning på 10 meter från Kraftan. Om då kommer de vara 10 meter närmare mig. Oh, exakt. Så spring. Kom Kraftan, vi kan hemma i mitt hål. Varför? Jag har ett hål här. Du har redan sett det. Okej. Okay. Jag tänker som så här. Du har sagt till mig, right? Att jag inte var med i den gamla staden. Om vi säger att jag litar på dig nu. Jag tror på dig om att jag inte... Att den här gamla staden existerar och att jag har bott med dem och så. Ja. Jag bodde inte i den staden, right? Mm, precis. Okej, berätta. Jag litar på dig nu. Ja. Så bara berätta för mig.
så kan vi försöka lösa detta och se vad fasen vi kan komma fram till. Ställ vilka frågor du vill så försöker jag svara på dem. Mm, vad ska man ställa för frågor? Vilka... Fick jag enhet? Som att boken nämnde om pirater. Alltså grejen är att det finns en ganska lång historia som... du vet att boken nämnde någonting om Nosskägg och Lillefot? Ja, den boken vid stenen. Ja, precis. Ja. Grejen är att jag har blivit kidnappad förut av pirater. Nosskägg var den som kidnappade mig. Lillefot var faktiskt min vän förut. Men han blev också kidnappad. Och... Så vänta, du har bott i den här staden inte, innan vi kom hit? Inte den här staden, långt härifrån. Bodde jag i stad med ett annat gäng. Den blev attackerad av pirater. Och då så blev jag och en till, vilket är Lillefot, kidnappade. Och de började hota att döda oss om inte vi går med dem. Han, Lillefot, valde att gå med dem. Jag valde inte gå med dem. Och då blev jag inlåst. Och sen tills en dag då de flesta från den här byn kom och räddade mig. Och det var den gamla byn då. Som alla bott innan. Okej. Okay. Så de bodde i en by. Och sen så kom de för att rädda dig fast de visste inte att du fanns. Exakt. De hade ingen aning. Helt ärligt, jag vet faktiskt inte ens riktigt varför de åkte dit ens. Jag vet inte ens om Nej, det är det jag med. Jag tänker, det låter lite lustigt att de åkte för att rädda dig fast de visste inte att du var där. Ja. Och inte ens vem du var. Jag faktiskt inte ens tänkt på det förrän nu. Vad helt fin. Jag hade ju otrolig tur att de kom där. Ja, jo. Det låter ju som i så fall. Okej, så sen så började du bo med dem. Exakt. I deras by. Mm. Som sedan sprängdes av Kanto och Sprain, right? Precis. Kanto och Sprain hade en typ som ett gang, kan man säga. Och det var helt ärligt, det var många som hoppade ur och kom in i det gänget hela tiden. Men för det mesta var det typ Kanto som låg bakom det. Och sen så typ lite Sprain skulle man ändå kunna säga. De hade ju... jag vet att du gillar den där tavlan med grisen, men de trodde lite för mycket på den där grisen och då ville de hota staden med att alla skulle börja tro på grisen, annars så spränger de upp staden. Det är därför, ända sedan jag kommit hit så har jag varit negativ åt den där grisen. Jo, jag har märkt det. Det är många som känner till det, Tola. Oj, vad söt den gula grisen är. Nu kommer han snart. Vågar du säga någonting sånt också? Hallå, pling plong, folk invaderar ditt hus. Han var inte där. Det gjorde vi inte alls. Ifall det var någon som hörde det så gjorde vi inte alls det. Han var inte där. Åh, här har hans pengar. Så om han inte är hemma då kan jag lika gärna sno alla de här 10. Jo, men det är bara att ta, tror jag. Alltså, han har inte sagt nej. Han står bredvid en sheriff. Åh, det är du. Ja. Oj, jag menar såklart jag inte hade tagit någonting. Jag menar, nej, då. Nej. Nej, det är absolut. Nu börjar vi komma ifrån dem. Här. Kom ner i mitt hål. Oj. Här, lugnt. Kära vad långt är det. Så, nu är det okej, det här är lugnt. Ja, jag håller på att intervjua. Alltså, Kraften har ju berättat lite innan. Om vad som har hänt han tidigare. Och ingen har ju trott på honom. För vi har ju litat på liksom majoriteten av den nya staden som kom hit. Ja. Eller de nya som kom hit. Mm. Men nu så börjar ju mer och mer av det som Kraften säger make a sense. Så jag bara intervjuar Kraften lite om vad som har hänt i den gamla staden. Och vilka pusselbitar det är som stämmer in på varandra och sådär. Men det där jag har trott mig i att varenda gång du har tagit upp det Kraften. Och vi är bara en bok eller något. För det är det vi har trott ju. Då låter du så här irriterad och arg, som jag sa innan när vi var nere i Vita marknaden som det kallas. Så jag börjar med att tro på att det du säger faktiskt har någon botten liksom. Ja, precis. Det, alltså, det är väldigt frustrerande som att jag vet ju inte ens knappt helt själv vad som riktigt har hänt med de övriga i staden. Mm. Så
på den biten så vet jag ju lika lite som ni. Egentligen. Mm. Jag vet vad som har hänt liksom, ja, själva berättelsen. Men hur det gick till har jag ingen aning riktigt. Alltså var, men, var smällan men, så stor så att de liksom de överlevde men deras hjärnor överlevde inte? Eller vad? Ja. Alltså jag tror att de vill ju inget ont till staden så jag bara, de har gått med på nävarna som fan alla redan, det är det. Ja, ja de nya ja. Ja. Det känns som, nej men när var det du stötte på dem? Var det innan eller efter den gamla staden? Men nu är det den som alla andra har bott. Det är så många ställen som jag döper till gamla staden. Så. Ja, ja, nej men det, vad hette den gamla staden? Den som alla har bott i. Någonting Topia, Kryptopia. Och sen så var det något annat Kryptopia. Vad grev han namn? Vi fan in på denna staden. Ja. Sen var det någonting med muskler också. Alla i staden bestämde sig för att alla skulle skaffa muskler eller vad, då döpte de om staden till någonting med muskler. För honom. Oh. Mm-hmm. Men Kanto är ju muskulös med. Ja, ja. Just det, Kanto. Muskellös. Okay, nice. Men... vad ska vi göra åt dem här då? Ska vi låta dem bo här? Eller ska Badanka bo här? Vem kan vi lita på av de här? Kan vi lita på alla? Eller kan vi bara lita på Badanka? Eller kan vi bara lita på dina fans? Just nu så tänker jag... Badanka känns ju mest liksom safe. Mm. Man vet ju aldrig, för det kan ju vara de som är mest safe. Alltså verkar mest safe som är de mest farliga. Precis. För de kan ju ha en längre plan. Ja, de kanske gör en kupp här nu. Exakt. Hon vet liksom vilka de är egentligen. Eller någonting. Vi vet ju ingenting. Mm. Men tror vi att de är pirater? Kanske. Ja, det är svårt att säga. Som sagt, de kommer från en tjej i stad som du sa, Kassan. Precis. Så. Har du träffat Badanka innan? Nej, jag har aldrig sett Badanka förut. Okej. Okay. Men jag tror vi borde gå upp, för någonting kan ju hända. Men jag vill bara att du ska veta det att jag litar mer och mer på dig, Kraftan. Ja, jag har faktiskt. Mm, ja, jag har inte riktigt bestämt. Jävla, kolla den här svackan. Men jag tycker att vi håller detta on the wraps, så att du speak. Vi inte snacka alldeles för mycket för att vi vet att folk har gått galna innan. Ja, nu får vi vara lite knäppvis där, för nu behöver vi komma upp i.